Komm her, Thomas! Komm her, Thomas! Där! Härligt! Härligt, Thomas! Bra, Thomas! Härligt, Thomas! Bra, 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 bra! Bra försvett! Bra, Thomas! Bra, Thomas! Kom igen, Thomas, den här har du! Fortsätt! Bra, Thomas! En gång till, Thomas! Härligt, Thomas! Kom igen, Thomas! Bra, Thomas! Kom igen, Thomas! Fortsätt, Thomas, jag är 30 sekunder. Fortsätt, Thomas! Kör! Bra! Kom igen, Thomas! Kom igen, Thomas! Bra! Härligt, Thomas! Härligt!